Dagens arbete har rest till Kalix för att konfrontera Set Missions försäljningschef Niklas Karlsson. De tar emot era varor. Sen så skickas de vidare till de ryska kunderna Plusat. Från Turkiet? Mm. Oj. Så sent som december 2023. Shit. Hur kan ni se det? Tulldata. Vad säger du när jag säger det till dig? Alltså, vi har ju avbrytit alla kontakter. Vi har ju sålt i Ryssland förut. Men det avbröt ju vi i och med att det hände grejer där. När avbröt ni det? Kommer du ihåg det? Ja, det var i stort sett omedelbart. Det gick ut väldigt mycket i press också. Att nu stänger vi ner, de ska ju strypas. Liksom, all din export till Ryssland ska ju bort. Och det gjorde ju vi då. Trots allt som Niklas Karlsson säger kan dagens arbete visa att Set Missions varor har fortsatt strömma in i Ryssland via en turkisk exportör långt efter krigets utbrott i Ukraina. Mottagaren är densamma som i alla år. Amplusat, som enligt rysk domstol varit en front för ett företag inom Rostec-koncernen. Och de varor som Kebni kallar för civila när dagens arbete konfronterar dem, de har företagets vd själv marknadsfört så här. Vi har framförallt så här långt sålt till kommersiella kunder, men vi hoppas kunna adressera i framtiden även andra användare, framförallt fler inom det militära segmentet.